Yes, it did drop in the water. There are some heavy weather on its way in, and we don't want to be exposed to it so far out in the archipelago. So we slowly move west. Nej, det går bra. Jag är redan klar. I think we're going to have 2 more days with the beautiful weather before it hits. So this day we're going to Memberchip. It's a shallow area to the left, so we have to go close to the boats here, but not get any anchor lines in the propellers. I prepared the stern lines on the mini monster, so I easily can get them off. I will do it now when it's more space around the boat. You can see the clouds in the background. They are over the mainland. It's always like that. Clouds over the mainland and no clouds out in the archipelago.
There is a boat in the spot I was aiming for. We figure out something else. Ja. Har en segelbåt som kommer in senare här, får se. Men det är ganska djupt ändå. Låg en segelbåt här när vi kommer in här. Ja. Here I walk sideways to get the angle I want. There is a rock back there and I want to get close to that one, but not too close. It can be easy to go close when the weather is still like this, but you shouldn't go closer than that you are comfortable to leave in a windy condition when maybe the sun is not helping you to see down in the water. Så, tack. Kan få hålla den där. Se vad det finns för något att ta. Ja, jag själv. Vad det finns att ta tag i. Se om det finns någonting åt det hållet. Jag tar en längre. Hugger ner ett par spikar så länge får vi se. De stenar upp, men det är lite kort för det. Okej, men det finns en sten i alla fall. Det är alltid skönare att ha något fast föremål än Ja, det känns bättre. Man sover. en kilar. Det... Man lyssnar på alla ljud som... Vad var det där för något som lät? Den där kanske går. Jag kan börja med den i alla fall, får vi se. Så, någonting. Oj. Perfekt. Bra. Tack för hjälpen. Problem. Ska vi se om jag trycker åt den här.
Jävlar. Thanks for watching. Please leave a comment. That's always nice. Bye bye.